Vi ska nu ta en titt på ett objekt och hur man modifierar punkter, streck och ytor. Innan vi kan börja så ska vi igen gå till Edit Mode så att vi får fram alla delar. Med A väljer jag allt eller väljer bort allt. Jag kan ta tag i punkter, högerklick och med Shift välja flera. Med vänsterklick flyttar jag på dessa punkter. Här väljer jag streck, edge. Och då kan jag ta tag och markera en linje och med vänsterknapp flytta på den. Och med Shift kan jag då välja flera. Och ytan väljer på samma sätt med högerklick och så flyttar jag på det.